Vi svenskar brukar ju skämta ganska mycket om norrmän och vem det är som är mest dum i huvudet av oss. Är det vi svenskar eller är det norrmännen? Jag befinner mig just nu i Oslo. Jag ska uppträda här ikväll på ett ställe som heter Latter och försöka visa norrmännen var skåpet ska stå. Eller som det heter här, hur sälen ska klubbas. Då är det frågan, är de mer dumma i huvudet än vi? Ja, det är de. Kolla bara här till exempel. Två röda gubbar måste de ha. Så dumma i huvudet är de, norrmännen. Så då var den saken avklarad. Frågan är för evigt nu besvarad.